Hörrni, idag är det helt galet varmt ute. Och när det är varmt ute, då svettas man. Och då blir man av med massa salter. Så det är jätteviktigt att fylla på de här salterna, framförallt om man dricker mycket vatten. Och det finns ju Resorb som ni vet. Men det innehåller en hel del tillsatser. Så att det går faktiskt att göra en alldeles egen, väldigt, väldigt enkelt. Jag har värmt upp lite vatten. Jag har inte gjort så att det kokar helt och hållet. Men att det liksom är varmt. För då kan vi lösa upp det vi ska ha i. Här har jag hällt i en tesked salt. Och då har jag blandat lika delar havssalt, Himalaya-salt och örtsalt. Då har vi faktiskt alla mineraler vi behöver. Sen tar jag en liten citron och pressar i citronvatten i det där. Och så har vi det varma vattnet. Cirka en liter. Har vi egen vätskeersättning. Nu vill man ju inte dricka det här varmt. Men in i kylen med det. Så förbered. Så att du kan dricka mycket under dagen. Och fylla på med alla salter. Ha det gott.